Douglas Murray. Ja, han tar sig hela vägen upp faktiskt. Och på returen också efter den! Douglas Murray, första målet för säsongen! Och vilken soloräd av Douglas Murray! Kors i taket! Ja, det är väl så också att det kanske är Örebro-spelare som tänker att nej, det är nog ingen fara. Douglas Murray brukar kanske inte gå på anfall på det där sättet. Men här igen, hur fort pucken kommer ut från sargen. Tillbaka flyttad linje med 70 cm från att han plockar upp den, så är det ingen som agerar emot honom, utan han får gå. Tappar den lite grann, sparkar fram den, tar skottet. Men ser du han går på den returen? Stenhårt direkt, han vet att den pucken kommer ut så fort som den gör. Och ja. Ja, du var inne på den här studsen i den här gula listen. Absolut. Än en gång. Ja, precis. Frågan är om den här gula listen eller om den är lite högre. Kan vara lite högre upp, men i och med att buren är mycket närmare sargen så blir förflyttningen mycket, mycket, mycket. Måste den vara snabbare för målvakt för att komma och täcka den ytan.